Det här är något bland det absolut roligaste man kan göra när man mixar. Man har en massa olika kanaler som man ska sätta ihop till en låt. Och i det här fallet är det en egen låt som jag håller på med. Och här är en tjej som heter Lovisa Francis som är fantastiskt duktig på fiol. Och väldigt lyhörd för allting som gäller spelande. Kan rekommenderas. Dessutom är hon en fantastiskt trevlig person också. Hon har spelat en massa grejer här och sen väljer jag ut vad jag tycker passar in och så vidare. Och det här är lite en vintage-låt om man säger så. Så jag kör hennes fioler via ett gammalt bandeko som står där borta. Ett sånt här Roland 301. Och där är även ett reverb i det som man hatade på 80-talet. Men nu för tiden bara älskar jag det. Det låter så jävla bra helt enkelt. Det låter så här, det hon har spelat in.